video. Välkommen, välkommen, hoppas ni mår fett bra med mig. Är det bra, hoppas ni är bra med er, tjena. Det är dags, gott folk, det är sista avsnittet av Sampemöter. Och det är lite sorgligt ändå, för det har varit kul att filma det, verkligen. Först och främst vill jag bara säga stort tack till Rogg och Nocco som gjort den här serien möjlig. Utan de hade det inte gått, och det är de som är möjligheten till alla giveaways på Noccoflaken, på Asus laptop och tangentbord, lite gear och så vidare. Glöm inte att checka länken i beskrivningen. Stort tack till dem, men nu är det så att väldigt många har frågat lite om laptopsen jag har använt i serien. Var de är ifrån och så vidare, de är ju självklart från Rogg då, alltså Asus Rogg. Många har frågat lite om vad det är för grejer och så vidare, vad det innehåller, och jag tänkte berätta det, även fast ni kan klicka på länken i beskrivningen och läsa själva. Så tänkte jag berätta lite grann i alla fall vad laptopsen innehåller, hur de är och varför de är så jävla kingling. Okej, så jag börjar med en monsterdator som jag kallar det. Det här är en laptop, men det ser inte ut som en laptop. Den är helt sjuk ut, den här datorn. Den är så, ja, den är riktigt stor. Den här datorn är från Rogg och den heter G703. Och som sagt, den är ett monster. Den har ett 1080 grafikkort GTX GeForce. Den har en Intel iCore i7-processor också. Jag har tagit om det 3 gånger, jag kan inte säga Intel iCore i7, jag är dum, tjena. Man kan överklocka båda grejerna, vilket är sjukt nice om du vill ha ännu mer så här maximal prestanda. Den här datorn är för någon som är sjuk i huvudet och ska gamea riktigt mycket och vill vinna alla sina matcher på Fortnite. Den har även ett inbyggt Xbox Reviser, så du kan bara klicka på den Xbox-knappen här och bara bam! Och ditt Aura RGB-tempord. Helt ärligt, jag vet inte vad det är, men ska jag vara helt ärlig så är det väldigt sköna. Alltså, för att vara en laptop, känn tempordet. Yeah. Jag tycker det är väldigt skönt att ha en bord, faktiskt riktigt skönt, det är så här nice. All right, så det var allt för den här datorn. Och det är även den här datorn vi kör en giveaway på just nu. Den här datorn är väldigt bra, alltså hela den är riktigt bra, jag gamer på den själv. Och det är en giveaway på den här datorn, och ni ska gå in på Instagram och söka på Rogg Nordic. Och så går ni in på deras Instagram, följ dem. Och sen så ska ni lämna en motivering i kommentarsfältet till varför just du vill vinna en laptop. Och sen kommer de lotta ut någon av de här, ja, en dator till en lycklig vinnare inom kort. Så gå in och gör det om ni är sugna. Det kostar inte någonting, och det är liksom varför inte. Det är en sjukt grym dator, den är verkligen ett monster. Nästa laptop är en väldigt tunn laptop. Den här är också riktigt riktigt bra. Och det är en Zepyrus, jag tror man säger en Zepyrus, det kan vara annat också. GX501 heter den. Den här datorn har GeForce GTX 1080 grafikkort och en Intel iCore i7-processor. Exakt som den andra datorn också, så det är det är sjukt bra, det är väldigt bra. Så en like från Samuel, vet du vad händer? Den här datorn har jag spelat på i varje avsnitt, och den har gett mig några vinster faktiskt. Och det som även är bra när man öppnar upp laptopen här, det är att ni ser, om jag svänger lite här nu, då stängs det här. Och sen drar jag upp den här, bam. Då det öppnas upp här för att det ska komma in liksom mer luft, så att inte datorn blir så här överkokhet varm. Tangentbordet sitter här, och det är ganska rare. Det är inte många tangentbord som har det på laptop, som brukar sitta liksom här som på den andra datorn. Men på den här datorn har de tangentbordet här. De har satt det här för att kunna ha en kraftigare kylning till datorn. Många tror att det är en hel högtalare här, men det är väl en högtalare också, tror jag. Det här är en touchpad, men den går över att använda som en numpad om du klickar där, så bam. Nu, ja, det är riktigt coolt där egentligen faktiskt. Jag tycker det är riktigt nice. Nu drar vi hem till honom, eller jag vet inte om vi ska hem till honom egentligen. För han är och hälsar på i ett annat hus. Så det är inte hans hus, han bor inte där. Men vi ska dit, möta han och vinna på CSGO. Häng med, nu drar vi! Ja. Då går jag då. All right, så nu är vi äntligen framme här. Nu är det fan lite kardiopass att gå upp med alla de här grejerna från den här backen. Alltså. Men nu är vi framme. Jag lägger en tight röv. Det är så? Ja. Jag skottade lite igår faktiskt. Please open. Nu är det dags att spöa Vlad på CS. Wow, Sampe, du kommer här, tror du kommer spöa mig, va? Jag tror, jag vet. Alltså, har någon sett Vlad på CS liksom? Jag har aldrig sett han spela. Nej, inte heller. Du är säkert unranked eller silver. 2-1. Shut the fuck up, kom in här bara. Så innan man gamar, då måste man måste ha lite käk i sig. Så vi grillar lite korv här, lite nice. Jag precis blev prankad av Vlad. Ja. Alltså, fan, gå in på hans kanal och kolla videon om ni vill se det. Det har någonting med de här. Ni vill se det. Eller, fy fan, det är nice. Men nu ska vi käka lite korv, och sen blir det gaming, eller? Hell yeah. Kör vi. Lägg av. All right, så nu har vi riggat upp lite setup här, och nu är det dags. Nu ska vi möta Vlad på CSGO, men
Jag känner så här, många vet vem det är, men det finns säkert någon liten nisse som sitter där och bara, vem är Vlad? Vem är Vlad? Vem är Vlad? Vem är, vem är du? Vad gör du? Vem är det? Okej, jag kan berätta. Ja, okej, mitt namn är Vlad Racer. Jag är jag vet inte hur jag ska kategorisera mig. Jag håller på med vloggar, underhållning på nätet, pranks. Ja, men ni vet, YouTube, det är mitt game. När det kommer till CS däremot, bro, jag fattar inte varför du ska möta mig. Du kommer slakta mig. Jag bara, har du CS? Han bara, jag är fucking bannad. Men ryssar är kända för att fuska på CS, så det är så här typ low key, okej. Okay. Det var inte ens jag som fuskade. Ah, okay. Det var inte det. Nej. Nej, men så här, nej, men jag är fan taggad ändå, för det är ändå kul att möta dig. Ja. Så, men jag är inte så jävla bra längre, jag spelar inte CS alls mycket längre. Det är bara ibland. Jag kör Fortnite. Ja, men typ samma här. Right. Så nu blir lite CS lite så här. TB. Ja, lite throwback. Ja, exakt. Nice. Men jag känner att vi kör 3 matcher. Okej. Okay. Så bäst av 3. Bäst av 3. Bäst av 3. Då kör vi. Face to face I found my pain. Beneath the lies and broken dreams. Lost the love I had in me. It tore me apart. Fade away. I felt so lost, but I held on to what I had. For what it's worth, if you're feeling low, just know that you can. Yes, you can. There's life in love that you hold. Rise above and let it glow. Just know that it's never too late to make a change. Crash and burn, I found myself beneath the emptiness. One more. Fan, vi har suttit nu fett länge och liksom fått igång mappen. Det tog jävligt lång tid, men nu är vi äntligen igång. Och vi kommer köra 3 maps, eller det är samma map, men vi kommer köra den 3 gånger. Och varje map är 8 runder, så får jag 5 runder, då har jag liksom vunnit. Yeah. Så då kan du liksom inte vinna. Det kan bli 4 lika, och då blir det en tie liksom, så då blir det jämnt. Men jag tror inte det blir det, jag tror jag kommer vinna. Vad säger du? Tror du sitter där? Nej, jag skojar. Oh, wow, vad är det för sneaky spot? Ja, men kolla på honom. Kolla hur mycket snyggare jag är. Vad är det? Vi kommer köra på tangentbordet på själva datorn då. Så det blir lite mer challenge typ, för det här, eller det är inte så jättemycket svårare egentligen, men det är, man är van att köra med tangentbordet. Så nu kör vi! Första rundan är liksom en pistolrunda, sen blir det AK eller M4 vad man nu vill köra. Så jag kommer köra T den här vägen. Jag kommer köra mitt bästa, vad du ser alltså. Kör! Jag får choka. Varför? Så jävla bra, va? Streamer i Sverige! Oh, ja, ja. Wow! Nice! Nej, fan! Oh shit! Wow, wow, wow! Jag hade inte köpt, va? Nej, du stod med helt stilla ut, 10 sekunder. Oh, wow. Okej, ja. Jag tänker. Men varför såg du 2 till mig? Vänta, ej, nu får vi fan köra om. Stopp. Det gör det verkligen inte. 2 till dig. Okej, då kör vi. Din camper. Vad fan ska jag göra? Du är mycket bättre än mig. Hur fan kom du dit? Hur fan kom du dit? Men vad fan? Oh my god. Okej. Okay. Jag är skitskakig. Okej. Två lika. Kör. All right. Kör. Oh! Yes, baby! Kom! Alltså, den leder över mig! Vad fan! Wow! Den där. Den där var nice. Nej, du stod bredvid. Nej! Vart vad? Jo, du stod bredvid. Ja, precis bredvid. Jag spanade precis bredvid. Om du vinner det hade kunnat vara du. Nu är det matchpeng. Antingen vinner du eller så blir det lika. Ja, det hade kunnat vara jag. Det var sant. Wow! Yes, jag hade 14
med HP kvar. Wow! Det är tight. Ah, bästa. Nice. All right, vi går över till game nummer 2. Det kommer startas nu direkt efter det. Så nice. Om du vinner gamet som kommer, då vinner du allt. Det vinner jag. Om jag vinner gamet, ja, då vinner jag. Jag tar CT nu då, så du tar T. Yes. All right. Kom, nu fick du runda. Kolla. Du fick ju runda nu direkt. Det är så det var därför det blev så. Så nu vi drar så här MP. Vad ska vi göra då? Jag restartar bara gamen. Jag restartar gamen, ja. Exakt. Så nu slipper jag. All right, så kör vi. Game nummer 2. Wow. Ja, okej, men nu det är, ja, det var för att du, jag vet fan. Jag restartar tror jag. Okay. Eller du bytte team eller någonting. Okay. Jag restartar gamen. Fast nu jag kan inte terrorist. Nu. Så nu. Så. Nu kör vi. Yes. Wow! Yes! Köpte fel vapen där. Okej, ta den där. Fyll på vapnet. Ja, hörru, filma bara, okej? Ja, just det. Jag måste köpa himmel inte. Där. Jag såg dig komma under. Jag kände det direkt. Oh my god! Wow, okej, det går bra för dig nu. Men vad fan är det här? Det här var inte nice. Okej. Jada, jada. Woo! Fan! Ey, what's up? Okej, 2-1 till Sampa. Men vad fan? Jag ringer! Jag kunde inte köpa! Nej, jag hade inte, gick inte att köpa. Oh, wow. Den här banan är så jävla weird, vart man spanar. Jag läfte bajs. Åh, oh, här är den. Nej. Jag var skönt. Okej, det här är en svettig runda nu för mig. Vinner du den här, då har du typ inte vunnit, men ja. Okej. Fick det runda för dig i alla fall. Och mig. Oh my god, jag hörde. Oh my god, vad fan är det? Vad? Nej. Yes! Nej! Nej, vad sjukt, vart fan stod du? Jag stod på samma ställe. Oh shit. Oh my god, nu. What the fuck, fan vad tajt det här är. Ja, nu är det fan läskigt. Nu är det här rundan alltså. Den här rundan. Nej, jag kliar mig! Alla bara gör! Nej! Nej, hur mycket HP hade du kvar? 68. 68, wow. Vad fan, jag trodde jag fick mer. Nu är det sista. Nej! Jag såg precis. Wow! Fan, men du fick också så. Jag vet. Fan, jag var den bästa. All right. Hey, vi kör... Sista gamet. Ska vi köra sista gamet? Alltså kolla, om du vinner det här gamet, då har det ändå blivit lika, för första gamet blev ju tight. Exakt. Så då blir det jämnt. Det är verkligen. Jag kör CT då. Du kör CT? Yes. Oh, vilken nervig jävla runda alltså. Wow. Ja, den där. Slutet alltså. Den var fan riktigt jävla skit. Ja, nu live. Kör vi. Uff, 30 hoppar kvar. Wow. Nej, varför hoppar jag? Det är inte Fortnite. Nej, det är inte det. Det är inte Fortnite, varför hoppar jag? Helvete, fan, nu har jag aldrig köpa någonting. Vad schysst låt mig köpa. Vänta. Okej, så. Jag är fett dum. Nej, fy fan. Jag fuckade upp det. Wow, okej. Okay. Bra jobbat. Fan vad glad du ser ut. Nej men lägg av! Nej men vad är det här? På riktigt? Jag visste att du skulle visa runda. Jag bara, nu ska jag kolla åt vänster. Oh wow. Ja, jag har match point nu. Ska du vinna? Då måste du vinna alla runder idag. Vad kom du? Va? Jag var helt hundra på att du gick vänster. Jag har så liten chans, det är inte sant. Jag har mer chans att vinna och fixar 1000 svar på Triss eller något. Ja. Det är den nivån alltså. Yes! Yes!
Jag okej, det där var jävligt konstigt. Jag tyckte jag såg det, vänta lite. Okej. Nej! Alltså jag svär på mitt liv, jag spelar typ mitt bästa. Jag gör det. Jag tror på det, jag gör också det. Tro mig. Om jag vinner, då kommer jag att få Jesus också. Alltså din jävla... Oh my god! What's up? Alltså du, helt ärligt nu. Jag gjorde inte till mig. Jag gjorde inte till mig någonting. Alltså jag är helt ärligt. Jag försöker mig. Jag är helt svettig alltså. Det är helt sjukt. Fy fan! Wow. Ja, oh, vilka jävla matcher. Tied up alltså. Det är typ bland de sjukaste matcherna under hela serien alltså. Det var så här riktigt intense alltså, shit. Exakt, feeling. Oh. Riktig feeling. Och sen när man står bredvid varandra. Shit. Oh, mitt hjärta började typ dunka. Men bra sig, typ näst sista runda, jag var helt inne på att jag såg någonting så rörde sig på en sida. Och så bara började jag skjuta den därifrån. Jag bara, va? Är det två spelare till in i mappen eller vad hände så här? Wow. Ja, nice. Fan, GG alltså, det blev, det blev två stycken matcher blev gjort och så vann jag en. Yes. Jag vet inte, jag skulle väl typ säga att det blir typ en, jag vet inte, vad säger man då? Vem vinner typ egentligen? Vad säger man? Men alltså, i sådana fall så vinner du. Jag vinner ju typ, men ändå, alltså jävlar, Vlad spelar inte CS. Jag kör inte CS. Och jag har ju typ 3000 timmar på spel någonting. Jag har typ 6 timmar. 6 timmar, ja, exakt. Men som sagt, du är ryss. Ja, det måste vara det. Det har ju blivit så här gener. Jag har ju blå. Jag kör Fortnite så det är exakt, lite exakt. Jag såg det, du vill hoppa runt lite ibland. Ja, jag hoppar runt lite. Du vill gärna bygga också. Nej. Ja, det var jävligt kul i alla fall. Det var det. Ja, det kör åt dig. Bra game. Bam, right. Så det var då sista avsnittet av den här serien och som vanligt så är det giveaway på 3 knockoflak. Wow. Not bad. Gratis knocko. Så om ni vill ha chans att vinna det, glöm inte att checka alla länkar i beskrivningen. Och sen kör vi giveaway på Asus Gear. Det är tangentbord, det är mus, det är headset och det är musmatta. Glöm inte att checka de länkarna i beskrivningen. Och alla så, om ni deltar i giveaway sen, ni kommer bli kontaktade på mail om ni har vunnit. Så kika era mail. Håll den liksom uppdaterad lite. Vinnarna kommer dras om 2 veckor när den här videon kommer ut. Så håll utkik på era mail. Ja, lite då och då. Och det är även nipptröjan också, som var signed av Res. Vad har du gjort nu? Vad garvar jag åt? Nej, för jag tänker du bara, och din knockoflak, och... En sammanfattning då, knockoflak, Asus Gear och nipptröjorna. Så om något mer om GOSN, håll utkik på den mail, men gå med sista gång, för det här är sista avsnittet, och det var den sista som var med. Okay. Så fan, tack för att du var med. Bästa, fett kul. Fett nice. Så glöm inte att checka Vlads kanal i beskrivningen, vi kommer filma något nice där också. Yeah. Så den hittar ni Dumbbell också, så... Wow. Annars får ni fett bra, så hörs vi syns i nästa video. Peace out. Ha det bra.